Platt är vittna, ett av det moderna tidevarvets största genier, Pelle Näver, i arbete med sin senaste teknologiska landvinning, den egna raketstolen. Här ser vi honom iklädd full stridsmundering, justera maskindetaljerna före avfärd. Så sätter han sig till rätta, motorerna varvar upp, och så bär det iväg i en fasen fart. Meningen är att rulla mot det, kom in! Nej, hej, hoppsan, där gick någonting galet. Det var inte bra, detta var inte bra. Nåväl, att förolyckas är någonting dessa industrialismens pionjärer kalkulerar med i sin vardag. Nej men där kommer han ju, då gick det vägen ändå, så trevligt. Då ska vi försöka få en intervju med uppfinnaren. Hallå, Henever. Oj då, han faller. Allt står likväl inte rätt till. Men här måste vi tyvärr avbryta för ett kort inslag från våra sponsorer. Varje klok upptäcktsresande läser Expressen med nyheter från all världens hörn. Och ni lämnar läsningen garanterat som en ny människa.